Det verkar inte som att ryssen är villig att ge oss sådär jättemycket sömn. De tar natten i anspråk för att försöka lägga broar över floden. De andra broarna över floden har sprängts eller på annat vis skadats, vilket gör dem icke godkända för trupptransport. Och då enheter ur amerikanska sjätte flottan, Ticonderoga-klasskryssare och Perry-fregatter har anlänt i området, så kan vi helt enkelt utgå ifrån att fienden inte kommer försöka ankomma via havet. Fiendens broläggningsenheter och pontonbroar är då vårt mål. Vi förväntar oss att dessa kommer att skyddas av fiendens luftvärn och eventuellt även jaktflyg. Så vi får helt enkelt göra det bästa av situationen och försöka att undvika dessa. Eftersom vi kommer att få målet belyst så är det viktigt för oss att befinna oss på målet vid rättan tid, vilket är 01:35. Utöver det så finns det egentligen inte så mycket ovanligt. Vi kommer starta från Sonaki med en take-off time på 01:29. Så vi har fan inte långt. Vi måste starta i princip omedelbart. Det är oklart om det kommer finnas tid att ladda om. Ja fan, det är mörkt som i en säck här. Där har vi ficklampan. Tror att man fick lite kaffe i alla fall. Och så behöver vi lite ljus i kabinen. Och externt ljus. Sådär, då väntar vi bara på generatorn och centralkalkylatorn innan vi sätter igång. Ville bara lyssna så att motorn faktiskt var igång. Koordinaterna är inmatade. Då kör vi takt 9B3. Och sen så ställer vi in målets QFI, vilket är 9-3. 9-5-3 ska det vara vid närmare eftertanke. Sådär! Redo att taxa! De norska flygplanen kommer att fälla sina lysbomber över målet om ungefär 8 minuter, så vi har gott om tid. Målet ligger absolut inte långt bort. Så Nacken, ni kan tända lyset nu. Springfield 1-1, unable to clear for takeoff. Springfield 1-1, Gulki, you are clear.
Kvitterar Kolki, vi stiger 300 QFI 2831. Roterar. Ställ upp. Och gå mot brytpunkt 1. Slå på sambandskanalen. VTS. Zon 1. Och max släckt. Springkit 1 radar contact. Colt in the open will illuminate. Picture clean. Fan vad glad han låter. Antar att han fick lite kaffe. Vi stänger av den yttre belysningen. Sådär ja. Och fortsätter mot målet. Passing waypoint 3 at 5,000. Fem kilometer till brytpunkt 2. Vapen i attackläge. Bryter mot brytpunkt 3 och förbereder för raketanfall. Jag ser lysbomber. Bäst vi gör det här korrekt. Zonet. Max släckt och dykningen ner mot målet. Engage targets of opportunity. Raketen iväg. Här ser ut som att det var en riktigt rejäl träff. Rätt många saker som exploderar där borta. Vi drar tillbaka hem och lastar för ytterligare anfall ifall det skulle behövas. Passing waypoint 4 at 5000. Vi låter tvåan fylla på anfallet där, men det där ser ut att ha varit tillräckligt, hoppas jag. Colkey, Springfield 1-1, request landing.
Vi är på raksträckan på vägen. Av vad då? Jag kan inte se någonting på startbanan just nu. Jag kan dessutom inte höra någonting som har begärt landningstillstånd, så vi går in. Lite mer fart, så där, så vi inte landar helt i gräset. Springfield 1-1, cleared for visual, contact tower. Reversator är igång. Stänger av reversator, påbörjar taxning. Ja, jag kan ju inte se någonting annat här på startbanan i alla fall, så på den punkten så lyckades vi väl. I alla fall ett väldigt intressant uppdrag. Jag vet. Jag är rätt säker på att vi förstörde målet i alla fall. Jag tror inte vi behöver en uppföljningsattack. Och dessutom så tror jag inte den skulle vara möjlig. Jag tror inte direkt det finns några fler flygplan där borta som kan fälla fler lysbomber. Så vi får helt enkelt vänta till debriefingen och se vad de säger där. Nattens uppdrag visade sig vara väldigt kort och egentligen rätt oproblematiskt. Start och taxning gick allting väldigt bra. Så vi startar och är här på väg mot målområdet. Allting gick strålande. Vi var tvungna att svänga lite tidigare än avsett på grund av att FM:erna låg lite före oss och vi ville utnyttja all möjlig tid som vi skulle ha över målet. Framförallt med tanke på att lysbomberna bara hade mycket begränsad kapacitet. Det fanns vissa tveksamheter om huruvida målet verkligen var nedkämpat, men dessa tveksamheter visade sig vara obefogade. Vi kunde utan några som helst problem svänga in och bekämpa pontonbron, vilket var den primära måltavlan. Mycket tyder också att vi också lyckades nedkämpa en hel del av brobyggarmaterialet, om än inte lastbilarna och de andra fordonen i närheten. Så vi svänger in och utför vad som faktiskt är ett av de lite bättre raketanfallen jag någonsin genomfört. Så här har vi då första salvan lysbomber. Vi dyker in. Raketer avlossas precis vid rätt tillfälle. Och träffar mitt i måltavlan. Mer än så finns egentligen inte att säga om det här uppdraget, förutom att vi aldrig fick en bekräftelse på att målet hade nedkämpats. Men sådana kan man inte alltid få. Så det var helt enkelt bara för oss att bryta och svänga tillbaka till basen igen. Vi hade en liten tanke om att vi skulle återkomma med fler vapen, men jag tror inte vi hade kunnat bekämpa målet även om vi hade gjort det. Därför att vi hade haft svårt att hitta det. Att bara anfalla en av målpunkterna med attackraketer
det är ett aningen grovhugget sätt att göra saker.